Ja, men nu ska jag hålla burken då? Va? Ja, men syns Berkan nu då? Ja, men det är väl viktigt att Berkan syns för fan. Det är väl det som hör till sommaren. Dubbelgreppet, jag vägrar tappa burken. Ja, vi kör då. Jajamän, är ni redo? Är ni redo allihopa? Nu blir det stor mässan och stor festen på Skogsvallen. Ja, nu gäller det hänga på. Vi gör två framträdanden i sommar. Det är på Skogsvallen i Östervåla och här på Forsparken i Alfta. 3 augusti i Alfta och 10 augusti helgen efter i Skog... Men håll käften, jag håller på filmer. Ja, men vi gör reklam för... Ja, i sommar. Augusti, Alfta här och Skogsvallen. Storfesten. Ska du dit? Fan, törst du det? Glöm det. Håll käften nu då så jag får filma färdigt. Ja, skitsamma. Enda chansen i år att kunna festa på riktigt, det är Stormässan Alfta, 3 augusti. John Lindberg Trio, Dansband Jive, diskotek och grejer. Ja, vi på scen då, två tillfällen. Det är bara hänga på det, två helger i rad. Yes! Ja, duger eller? Ja, men syndesburken då? Fan, nu jävlar. Nu tog inte jag någon mun heller, jag pratar så jävla mycket. Klipp in nu när jag tar en rejäl jävla klunkers. Klunkers, klunkers! Det kan ni lägga på med musik sen. De fattar att det blir ett jävla hålligång alltså. Här kommer han. Vi är på gång! Jävla spifluga!